ekipagen, de är iväg. Öppnar snabbt gör 5 Ikeros D4. Där bakom ett Senna Design, 6 Global Willy, 4 4 TNT Dynamite. 5 Ikeros D4 anför 6 Global Willy på utsidan. Minvändigt läge för ett Senna Design, 4 TNT Dynamite. I andra spår sedan 7 Bonafide. Strax har vi travat 500 meter där 5 Ikeros D4 som har ledningen 500 km tiden 1.13. Med klockan 2 Explosives, 8 My Worst Hangover. 5 Ikeros D4 i ryggen, ett Senna Design, utvändigt 6 Global Willy, 7 Bonafide. På innen 4 TNT Dynamite, 2 Explosives med en stor lucka ner till 8 My Worst Hangover. Alldeles strax avverkat en kilometer, 1200 meter till mål. Hon skrevas 5 Ikeros D4 i ledningen. Kilometertiden den är 16,2. 6 Global Willy på utsidan i ledaryggen, ett Senna Design i andra spår, 7 Bonafide, nu även 4 TNT Dynamite. Framinvändigt 2 Explosives. 5 Ikeros D4, utvändigt 6 Global Willy. På innen 1 Senna Design. Utvändigt 7 Bonafide, 4 TNT Dynamite när vi nu är ute på långsidan. 5 Ikeros D4, Bonafide anmäler sitt intresse längre ut i banan i ledaryggen. Där har vi ett Senna Design. 5 Ikeros D4, lucka har vi till 6 Global Willy, på innen ett Senna Design. Längre ut i banan 7 Bonafide, 4 TNT Dynamite. 5 Ikeros D4. 7 Bonafide utvändigt, 4 TNT Dynamite är på gång längre ut i banan. Nu är de här vid upploppets början, på innen 5 Ikeros D4. Här kommer 4 TNT Dynamite. Luckan finns för ett Senna Design med ett kort bit kvar. 5 Ikeros D4 för ett Senna Design. 5 Ikeros D4.